I den här filmen kommer vi visa hur du helt gratis skapar ett konto på bildstöd.se, hur du loggar in och hur du ska göra om du får problem med att logga in. För att kunna logga in behöver du ha ett konto. Om du redan har det så skriver du in ditt användarnamn här och det är samma som den e-postadress som du använde när du registrerade dig. Och så skriver du in ditt lösenord och trycker på logga in. Om du inte har ett konto så klickar du på knappen registrera dig här. Där fyller du först i din e-postadress som då kommer att fungera som ditt användarnamn. Och så väljer du ett lösenord. Lösenordet måste vara minst 8 tecken. Sen fyller du i resten av uppgifterna och klickar på skapa konto. Nu har du ett gratis konto på bildstöd.se. Om någonting går fel när du ska logga in så får du upp ett rött felmeddelande. Kontrollera då så att du skrivit rätt e-postadress och att det var den adressen du använde när du skapade ditt konto. Om det är fel e-postadress du skriver in och du inte minns vilken adress du använt för att skapa kontot så kommer du att behöva skapa ett nytt konto. Om du har skrivit fel lösenord eller inte minns ditt lösenord så kan du däremot återställa ditt konto. Då klickar du längst ner i rutan på klicka här. Fyll i din e-postadress och klicka på återställ lösenord. Då kommer du att få ett mejl till den e-postadress du fyllt i. Gå till din inkorg, öppna mejlet och klicka på länken. Om det inte går att klicka på länken ska du markera länken, kopiera den och klistra in den i adressfältet i din webbläsare. På sidan du kommer till nu fyller du sedan i din mejladress igen och väljer ett nytt lösenord. Kom ihåg att lösenordet måste vara minst 8 tecken.